Tjena, tjena och hjärtligt välkomna till ett nytt Like Islands avsnitt på Q-Craft med N2F Gaming, fast bara med frukt. Johan har blivit sjuk igen tyvärr, så att jag får kasta in en snabb video. Och det får bli en Lucky Islands video. Det var ett tag sedan det var på kanalen. Va, en katt? Vad är en katt nu? Va? Name your cat, jag har aldrig fått en katt innan. Det är julbanan Factory. Blir mysigt och så. Så att vi börjar med att ta lite mat. Jag kommer knappt ihåg den här banan från förra året. Är någon här nu? Nej, det var min kissy missy. Name your cat, vad ska vi döpa han till? Vi döper han till Nahoy tycker jag, som en hyllning för att Johan är sjuk. Oj, nu frös det. A few moments later. Så, vet du fan vad som hände där? Frös till. Pilbåge är ju bra. Nej, det var Nahoy. Luras. Är det något här bakom kanske? Ja, men det där. Är det något här uppe först? Nej, oha. Nej, vi kan ta den parkeringen som sen. Vi går bak här. Och titta! En pickaxe! Finns det något form av järnblock och så vidare? Inte en i alla fall. Vi stiger upp för stegen här. Och så tar vi den här. Och då får vi ännu en katt! Ah! Vi kan ha en kattkompis. Vad ska vi döpa dig till? Nu har vi två. Ja. Så, nu har vi jätterna har två. Vad fina mina katter är! Fina de är. Vi sticker bort lite andra polkagrisen. Bara en som har dött hittills. Mm. Och vad får vi här då? Vasor. Det var ju mindre trevligt, va? Jag har julskin på mig nu som ni kanske ser. Jag är helt röd. Eftersom det är jul. Vi ska göra lite grejer, va? Vi gör först ett svärd. Kaplam. Och sen gör vi braxer. Det är bra också att pickaxe. Fisk har vi där. Invisibility wand är helt onödig. Men why not? Vi sticker över hit. Tycker jag. De där katterna lurar mig något extremt. Jag tror att det är någon bakom mig hela tiden. Vi tar det här lackerblocket. Ännu mer sten. En sköld. Ska vi testa det och se om den inte är buggad? Tänker jag lite där. Hejdå! Va? Det där var inte logik. Fan, kunde jag komma undan där? Jävla. Vi bygger över i alla fall. To the next platform. Så. Och där vi sen och titta, där kommer något som vi kan få titta på. Han fick en massa ores. Ah, ja, där är han. Till och med. Nice. Nu skjuter någon på mig. Nu får jag den här special wanden. Potion wand, precis. Och vad är det här? Explosive bow. Men. Gud vad det rycker. Gick vi ner i det här eller? Nej. Jag har ju lite grejer här, va? Potion wand, den kan ju vara vad som helst. Ska vi testa den? Inte på mina katter. Vad var det jag fick? Man vet ju aldrig eftersom det kan ju bli vickan. Jag vill inte in i mitten, känner jag. Jag vill bort här till Orsen. Så vi kan sno lite grejer. Det är en bit att bygga. Men vi överlever säkert. Nu är det är snart jul nu alltså. Vad har ni önskat er julklapp? Skriv i kommentarerna. Kan ni gärna lägga en liten tumme upp också om ni vill det. Kylband fick vi nu. Vad är trevligt? Det vill jag inte ens ha. Here we have some diamonds, eh? Då tar vi de här. Jag trodde det var luften nu. Hittar vi, nej men titta, vi hittar mer. 5, 7, nu räknar jag jättefel. 8! Men, gud vad det laggar idag. Och titta, här låter lik.
Vänta lite på dig. What? Hur fan kan du där blocka? Aj. Akta mina katter! Åh jävlar vad jag får pilar. Okej, if you don't mind. Ställer mig här bakom. Vi hänger trä. Attens bananas! Men, vad är det för lagg idag på den här surfen? Nu ska vi... Nej, jag kommer inte fram. Varför dör inte den här snubben? Kan vi inte bara skjuta... Det gärna med vanliga pil. Jo, så. Vi har fått många kills med pilbågen. Vi måste ha trä. Om vi ska kunna utnyttja våra diamanter. Åh jävlar. För vi har ju en del, va? Svärdet ska bort. Pickaxen ska bort. Äpplena behöver vi inte. Och en splash potion wand behöver vi inte igen. Den är ju bra, va? 9 diamanter har vi. Han hade inget trä på sig, va? Nope. Men här var ju lite trä. Skjuter någon på mig? I så fall, don't like. Vi springer tillbaka ända hit bort, tycker jag. För här har vi ett crafting table. Vi gör då en sån, och han hade... Mina katter ska med igen. Det hade ju varit bra med järn, va? Men vi har ingen sten. Jo, vänta, vi kan göra så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och så går vi de här. Så. Och så gör vi då en ugn här. Så. Och så sätter vi ut den. Så. Och så ska vi grilla lite järn här. Vi har inte mycket till bränsle. Därför får vi hugga mer bränsle här. Så. Så. Så ska vi få ihop nu till ett par skor. Vi kan väl dumpa lite så länge. Så många behöver vi inte. Den behöver vi inte. Vad är det här? Automatic bow. Inte så många snöbollar behöver vi heller. Det är bra att ha snöbollar. Slime wand. Why not yxa? Ja, why not? Kan bli ett bra sista vapen. Explosive bow där. Ja, men det här... Det här lovar bra, mina vänner. Vi ska enchanta också. För att det kan vi efter våra pilbågs... Vet du det? Pilbågs... Kills. Oj, nu ser... Ja, det... Har de ändrat chestplaten där? Alltså, jag ser ju mina röda... prickar. Det kanske för jag är van när jag ser vitt. Eller så är det jag som har slarvat när jag gjort min texture pack. Vi kör breaking. Kan vi enchanta vår igen? Det kunde vi. They're wonderful. Så nu är vi väldigt bra här. Nu mina katter sitter på ugnen. Vi gör en par skor. Två par skor. Nej, ett par skor. Och så kastar vi ut resten. Och så tar vi med oss det här. Och nu jävlar ska vi gå ut och röja folk. Det är två kvar. Hjalmar Jonsson är en av dem bland annat. Nej, men vi sticker väl in till mitten. Uff, nu är jag hål. Nu kör kylband. Nom. De ändrade texturen på kylbanden. Så bygger vi lite här, va? Så ska vi in i en sån här. Jag vet inte vad som finns där inne, men... Det lär vi ju se. Bara massa block. Det gör så att vi täpper för här. Så. Och så ska vi ska upp i den här, jag tänkte. Eller vänta, jag fick en annan idé. Kan vi inte bara hugga oss rakt in i the building here? Gud vad den var, titta. Det är någon här. Jag ser det kattfan. Är det? Kommer stas? Okej, han var över mig. Akta mina katter! Ingen övning. Okej, men vi måste ju upp där, va? Jag vet, lite enchantment. Vi sticker upp här. Oj, här är någon. På ett.
Jag vill racka låt liksom. Ska vi få idé? Järntyg. Järnintyg. Ska vi sticka upp taket? Vi gör det. Får vi en bättre överblick här. Nu är vi på taket. Här har jag redan varit. Men vad fan? Var är alla? Hallå? Ah, vänta. Du är här. Hej! Fucking... Varför dör han inte? Varför dör han inte? Var är han nu då? Där bara... Oh, nu försöker du spränga bevita. Ah, hej. Fan, ni är ju skitdåliga våra två ju. Kör Splash Person. Kör Slime Wand. I got all the ones, eh? Vi sticker över direkt här. För att nu börjar han få lite panik här. Har du problem? Har du problem, va? Har du problem? Ja, fly då. Såja! Och då har vi bara den kvar! Vad roligt! Kör Shield Wand. Så vi slipper ta damage. Och så, kablam! Så. Jag försöker skjuta på mig. Vet du vad? Jag har sån här. Precis. Du kan fan inte ha mycket liv. Nej, det har du inte heller. Varför bygger... Det är den här jävla skölden. Nej, inte mitt svärd här nu. Det är den som ska ta. Hela! Hur fan kan jag missa dig? Kom hit en jävel. Jag skjuter på mig då. Skjuter på mig då. Skjuter på mig då. För det har inget kott jag är med! Ah, yes, vad bra! Något som inte har alls med djuren att göra är ju att snorkla och bada, så det ska jag köra nu. Kör raka motsatsen här. Och det är underwater och på denna banan vet jag... Åh, god vad det laggar idag! Jag märkte i lobbyn också att många har haft problem idag när jag spelar in det här. Nu är jag lite stressad som jag är alltid på denna banan. Svärd, braxer, check. För att folk brukar dö som... Ja, vad brukar de dö som? Flygor brukar de dö som. Här på denna banan. Vad har vi här? Stenverktyg, det var ju bra. Vad har vi mer? Åh, craft test! Nej, fuck! Vi har chestplate! Så! Det är de där prickarna som sticker ut, alltså. Det är... Frosty. Nä. Inte sugen på Frosty idag. Åh, jävlar! Du kommer inte lagfritt. Frosty hjälper mig. Du tar ingen skada, Frosty, du vet va? Men... Sådär, nu har vi full arm också. Och så lite block. Men vi ska ha lite mer... Åh, titta, här blir någon. Fullständigt grillar. Hejdå! Jag vill ha killet. Och det var därför om det kommer en massa silverfiskar här. Men kan ni sluta attackera mig? Nej. Okej, där dog ett par. Nu är det bara en jävla kvar. Tack. Och där är resten. Okej, då ska vi inte ha ut i den än. Får vi nu? Är det lutran? Är det Nej, det är pilbåge. Jag vill inte ha dubbla uppsättningar, tack. Vad fick vi för pilbåge? Shotgun bow! Nej, det är trevligt. Bara tre... Nej, det skulle vi inte. Det skulle vi. Och nu är det potion wanden här igen. Så. Där var en sån. En placeare. Kan vi få hans så här fina stavar. Ska vi över till där då kanske? Nu måste vi göra lite block här. Så. Mat är ju bra faktiskt. Här är det han... Tänk sig själv, vad är lagen kanske? Vi gör med... Nu blir det en dansk vidare plötsligt. Det ska vi inte ha. En het potatis till. Gillar att de stackar sig. Ja, det var typiskt om... vad heter det? De inte stackade. Kan jag få komma upp här? Så. Vad har vi här? En... speed potion. Den kan man ju ha kul med. Vi hoppar över. Jag vill in... Jo, vi gör skor av dem. Hur många fiskar kan det här vara? Tre. Nej, det kommer inte räcka ändå. Så då skiter vi dem.
Och nu laggar det igen här. Och så måste vi ha block. Så att nu fixar vi block här. Hugga block och sjunger India Jones samtidigt. Så. Då över vi till mitten då. Har du byggt en nedre mitt på den här banan? Eller det kan få det alltid vara. Jag tänkte gå upp här i mitten för att såg en kille som var jävligt dålig va? Så, stick. Så, död. Så nu springer vi till... Nej, vi springer tillbaka för att vi vann där. Woohoo! Ja, men då avslutar jag tycker jag lite juligt här. På, vad heter den? Snow Globe. Den här tror jag är faktiskt helt ny och den var väldigt fin i snöklubben här. Lava, fuck. Ingen bra start på den här nya banan. Jag vet ingenting om denna banan, så att jag kommer köra att jag tar Lucky Box och sen får jag se vad som händer. Mat ska vi ha i alla fall. Gott om mat. Då är det hittills ett bra tecken på en bra bana. Lite kul faktiskt att de gör nya julbanor också. Ska vi gå ner här kanske? För här var det pilbåge. Och det var bland annat obsidian. Det är ju inte lika kul. Upp med allt där så länge. Så. Över, under graden. Det var som ett paket här. Aj, men för i helvete. Varför nu? De kan inte komma upp där. Nej, bra. De kan däremot komma upp här. Japp. Om ni låter bara mig ta den där träbiten. Tack, ni kommer upp här också. Tack, vi måste upp där, inte silverfiskar kan upp. Så om ni bara flyttar på er! Vänta, kan vi inte locka in dem i lavan typ? Gå i lavan. Gå i lavan säger jag, inte på mig. Okej, där måste vi ha ett block. Okej, vi kör block här istället. Så kan ni inte komma åt mig, era jävlar. Vad kör vi? Vi måste göra ett crafting table för jag vill inte gå ner där. Försöker de skjuta på mig nu? Nej. Och så gör vi pinnar. För då gör vi svärd. Och vi gör braxer va? Nej. Byxor sa jag. Nej, braxer sa jag faktiskt. Så. Och nej, nu tryckte jag upp hela den. Bort. Nej men vad? Nej, bort. Hur fan får jag bort den här? Där. Och så måste vi kunna slakta dem här på något sätt. Så vi bara får upp hela livet här. Kan jag träffa er? Eller har ni har ingen existerande hitbox eller? Nu laggar det åter igen. Jag börjar bli galen på det här dagens lagg på Cubecraft. Är det till och med så att det hela kraschar? Nej, bra. Nej, fan, det är otroligt. Aj, hur fan kunde ni göra den där smällen? Dö, säger jag. Du! Men! Tack. Och så gör vi en hjälm av det här. Så blir det väldigt bra, mina vänner. Så. Ska vi röra på oss? Det kan bli svårt. Nej, det var inte så fasligt långt. Det där ser ut som någon har förstört julen helt. Det är ett lucky block där uppe. Jag skiter i det lucky blocket. Känner jag. För att jag vill komma över till mitten här. Här var ett lucky block annars vi kan ta. Titta! Lite mer mat lär vi också behöva, för jag klagar alltid på när man har för lite mat. Så vi tar 5 vete här. Så får vi mycket mat. Så 30 brödare. Det borde räcka för en Lucky Island smart. Över mot mitten då. Det där var väldigt bra att vi fick ner den här stubben, för han var väldigt bra med armor och hela fördelen. Han överlevde inte, va? Varför stod det inget i chatten? Han kanske låg ut. Jag tar det här så länge. Nej, nu får vi en farmer. Vill jag i det här? Såg du inte när jag sköt... Det där är äckligt! Det där är bara äckligt! Hur fan är det inte kan åka ner? Är det för att det laggar så mycket idag? Är det det, va? Va? Får jag en slime på det istället? Har något att bråka med. Ta det här där kan så länge. Järntools! Det var ju trevligt. Ja, nu kommer du mot mig. Jag kommer inte få ihjäl dig. Så därför måste vi springa!
Nu failar jag i hoppet. Nu kommer jag där, nu kommer jag där. Nej, jag dör inte. Varför dör jag inte? Hoppas du ramlar ner i hålet. Här var massa, massa, massa lucky block. Här var massa, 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 massa. Vänta, du följer inte efter mig. Du följer inte efter mig. Jo, det gör han. Blocka här. Och du var redan. Hej! Oh, där. Och så fick jag inte killet. Hej, hej, hej! Alltså, och det laggar ju. Apa! Fuck! Åh, oh, varför skulle det lagga så mycket? Ja, oh, trots server- och laggproblem här så blev det ändå två vinster. Sista matchen var lite synd där att det laggade till precis. Men det var en snygg flykt annars, tycker jag. Om ni gillade denna Lucky Islands-video så får ni jättegärna tumma upp. Glöm inte att prenumerera det heller för mer Lucky Islands-videos. Dela gärna videon om ni tyckte den var så rolig på alla era fina sociala medier. Så ses vi i nästa video. Ha det bra! Och då hoppas vi såklart att ni har er tillbaka. Ha det bra! Hej då!